Teknikutvecklingen går rasande snabbt. På Universium utforskar vi den nya tekniken och ökar förståelsen för hur digitaliseringen påverkar oss och samhället. Vi har elevprogram ända från förskolan till gymnasiet. Hos oss får eleverna på ett kreativt sätt träna på att lösa problem och omsätta idéer i praktiken med hjälp av digitala verktyg. Till exempel programmerar vi robotar, little bits, sensorer och en artificiell intelligens. Och så fördjupar vi oss i digital källkritik. Genom övningar och diskussioner stärker vi elevernas förmåga att använda och förstå digitala system och tjänster. Genom att använda Universium som kompletterande lärmiljö ökar du elevernas intresse, kunskaper, förmågor och färdigheter. Vi ses på Universium!